Nej, min snygga sida. Lägg av. Men du är ju blind på den sidan. Nej, det är den här sidan som är. Det är därför. Jag kan inte fokusera på den där. Okej, okay, så du är blind på den. Du är blind på den. Den är din snygga sida. Exakt. Okej, okay, då kör vi. Nej, nej, bror. Tvärtom. Jag är blind på den, fast det är min snygga sida ändå. Bam. Vi är igång. Första atleten är här. Josef, ja, vilken ska jag ha hand? Vilken ska jag ha hand, Josef? CBB, yeah. Minus? Minus 180 centimeter. Bra. Och vi ska inte gå in liksom på att jag jobbar med och sådär, för det är inte viktigt. Vi ska prata om dig nu. Mm. Vi ska prata om dig. Du har skrivit historia på så många olika sätt. Okay. På den här dieten, på väg in mot scenen. Bara igår kväll fick reda på att du var blind i ena ögat. Ja. Är det på grund av dieten? Det är inte på grund av dieten, men dieten gör så att det blir lite värre. Okay, så det påverkar. Så ju hårdare du blir, desto blindare blir du? Exakt. Tyvärr så kan jag inte se min form, det vill säga lika bra som ni kommer få se. Bra, Josef. Och då så, vikten ligger på cirka 85 år sedan, hörde jag rykte. Precis. Så nu blir ingen mat, ingen vatten, det bara kämpar och du ska komma ner in i vikten som är... 84,5 om man kollar på hur lång jag var sist jag tävlade. Precis, så vi antar att du är lika lång som sist. Yes, och då är det 84,5. Vad händer om du inte är lika lång som sist? Då blir det antingen blir det att jobba eller så blir det att glida in, för jag kanske är längre. De mäter alltid lite olika, så jag kan bli längre också. Okej, vi får se, det blir spännande. Så vi har gått igenom innan startlistorna, de tävlande och sådär. Och både jag och Jonathan, vi tror liksom att det kommer att bli en kamp mellan dig och Aurelius, heter han? Anton. Anton, ja. Anton, precis. Vad tycker du om Anton? Jag tycker han är alltså, sjukt fina linjer. Verkar jätteduktig på att posera, ödmjuk. Så jag är faktiskt lite rädd. Har han bättre linje än dig? Det återstår att se hur det ser ut på scen. Så den vågar jag inte svara på än. Om det står... Du och Anton, two-man call-out på linjen. Mm. Vem vinner? I vilken pose? Jag har alltid sagt att din money shot är front lat spread. Jag tror att front lat... Ah, det blir bra, Anton, men jag är fan också bra, alltså. Vilken pose är du mest orolig för att du förlorar? Det är faktiskt hans side chest, vilket är bra. Eller, det är nog att min side chest inte är så bra, så jag är rädd för att förlora på den. Jag tycker också att hans side chest är väldigt fin. Jag tycker att hela han är fin. Så att, men han är också en fin pojke, du är också en fin pojke. Men det ska bli spännande att se, det kommer bli lite vad domarna vill ha. Äpplen eller päron. Han kommer att komma med en viss look, du har en annan look. Men du känner ändå självsäker. Är det någon annan som du tror kan stå igen för dig imorgon? Jag känner faktiskt inte igen något annat namn. Förutom Sebastian, kom jag på nu, fransmannen, hård, men jag vet inte om han kommer stå i vägen, men han är bra. Bra, Josef, tyngre nu den här helgen, sen går det väl rykte om att vi kör vidare mot SM, för det är egentligen det du är intresserad av, liksom. Tyngre det är en liten klackspark för dig, så SM, SM-guld, och du har, jag vet, du har lite ambitioner om att gå vidare mot utlandstävlingar. Ambitionerna för att tävla internationellt börjar växa. Desto mer formen kommer fram, desto mer växer ambitionerna. Men tyvärr så fick jag inte en godkänd sanktion. För jag anmälde den lite för sent den här gången. Så det kommer inte bli Ben Wider som det var planerat. Men man vet aldrig hur framtiden ser ut. Så vi kör all in mot SM och så får vi se vad som presenterar sig efter det. Bra, bra, jättebra. Du, vi önskar dig stor lycka till imorgon. Och vi har slutat med en sista fråga. Jag ska inte fråga dig vad en vinst är för dig imorgon, för det vet vi ju. Om vi säger vänder på det, vad blir en förlust för dig imorgon? En förlust blir en stor besvikelse. Däremot så är definitionen av förlust väldigt, väldigt konstig just nu. För att allt känns som en vinst.
Nej, det gör det inte. För jag vet att du har kört en massa cardio. Jag vet att du har varit hungrig. Det är därför det känns som en vinst. jag står här levande, eller typ halvt levande. Ja, men jag är övertygad om vi kommer att se det bästa av dig imorgon. Så att stor lycka till. Tack så mycket. Vill jag hänga hela kvällen. Yes. Och se till att fixa det här. Och lovar du en show och en postdown imorgon? Är det något jag lovar så är det en show. Det lovar jag. Ni fick höra det från Josef. Se till att komma förbi imorgon. Tyngre Classic. Classic var i bilden. Jag heter Niro. Det här är Josef.